Mitt namn är Emelie Hultman. Jag är överlag en lite kaosartad person. Det är så jag fungerar. Jag har Asperger och ADHD och har haft smink som särintresse sedan jag var 10 år gammal. Och jag tänkte att ni ska få ta del lite grann av min värld och det jag har upptäckt med smink for life och hur det fungerar, vad som funkar, vad som kanske inte var en så bra idé. Så det kommer väldigt mycket teori. Det är väldigt bra om jag har saker att skriva ner på. För det kommer köttas en hel del olika material. Och det första är att man kan snacka om vattenbaserat. Det finns olika sorter. Du har det som innehåller glycerin, vax och puder. Får jag fråga, kommer vi kunna få tillgång till det här efteråt? Det här är egentligen mest mina egna korta anteckningar jag skrev igår kväll. Men, Fota med mobilen. Kan säkert slänga upp lite kort på prolog, men det här är inte något fancy. Nej. Det är mest min egen skull. Och i och med att det finns olika sorters smink så har de lite olika egenskaper. Glycerin är en väldigt mjuk kaka. Överlag. Nu har den torkat lite, men annars är de väldigt mjuka. Jag har fällt över glycerin i så här. För att när man köper smink så kan man ibland köpa färdiga paletter. Men det är sällan de kommer i det, så då köper man kakor. Då kan man flytta över. Och allt smink i den här kan jag lämna nagelavtryck i, det är jättemjukt. Det är glycerin. Det finns två sminksorter jag har i den där som inte är glycerin, eller två lådor med smink. Och det är en svart och en vit, för att jag smålar även på barnkalas och sånt. Och det är väldigt skönt att kunna göra snygga linjer som är skarpt täckande. Och då kommer vi in på vaxbaserat. Vill man göra linework så är det bland det bästa vattenbaserade som finns. Det är okej hållbart, alltså vattenbaserat håller överlag inte för vatten. Så regnar det så räknar man att det är ganska kört. En del vattenbaserat, man får testa olika märken, kan sitta helt okej ändå. Men vatten är inte optimalt. Sen har man puderbaserat, så det är en stenhård kaka. Och det brukar gå att använda bara i puderform. Men har du väl haft i vatten i det för att aktivera det så packas pudret hårdare. Och då går det inte riktigt att använda som puder längre. Men det kan bli väldigt färgstarkt. Och det här vet jag inte riktigt hur jag ska visa för er de olika skillnaderna. Jag ska se hur bra det här går att göra. Hej! Jag vet inte varför det är... Ja, men dubbelt det för att jag är bakom mig. Så var det. Det var inte ett konstigt mysterium, men så. Ska vi se vad som blir bra. Då kommer jag typ block. Ja, sminka på den armen så ser ni ju. Kan man tända dem och lysa den där framme? Vi vet inte om det skulle hjälpa, för då kommer skärmen bli... Fast det är mycket bättre bildkvalitet, för att annars måste iskompensera och bli mer brus. Testa, vart hittar man dem? Alltså kör hårt, då får vi en mörkrakt. Du har på skärmen där framme, har du? Så. På den där smartboarden. Smartboarden? Ja, där. De är igång. De är igång. Det är belysning. Fast de är tända. Ja, de är tända. Ja, fixat. Sorry. Springa på. Vatten i spritflaska. Det är så här skrivet. Så länge man inte lutar. Nu tänker jag visa vaxbaserade. Det är väldigt, väldigt skarpa linjer. Och går att göra, har man rätt pensel så går det att göra väldigt, väldigt tunt och fint. Tar man den som är glycerin så går det överlag att göra skarpa med det också. Allt har väldigt mycket med penslar att göra. Vill man jobba med linjer så köp fina penslar. Jag gick en sminkkurs när jag var 10 år gammal på kulturskolan och där fick man penslar. Och de satt och arbetade med det, funkar asbra första åren. Sen blev de slitna och de byttes inte ut. Och man tänkte inte med på det, för att det var det man alltid hade jobbat med. Sen en dag så tänkte man, nu ska jag investera i ett eget sminkkit. Tidigare fick jag på kontorskolan.
Jag var hemma hos en kompis och testade just bland den här pensen. Och kom fram till att, jaha! Det är så man gör linjer. Det var inte så svårt helt plötsligt. Så material, alltså... Ska man måla linjer, köp bra penslar. Det är magi. Nu är det lite synd att ni alldeles är så långt bort. Ni får jättegärna komma till min arm senare. För att en kamera kan bara fånga sig sådär bra. Det man ser i verkligheten är att den vaxbaserade är mer heltäckande. Den ser jag inte igenom alls. Den andra blir lite mer grådassig. Men ändå väldigt mörk. Och en till skillnad med dem är... Jag använder väldigt mycket glycerin. Det är min grej. Är att glycerin är väldigt lätt att skugga. Den torkar långsamt. Eller långsammare än vax. Vax torkar ur väldigt, väldigt fort. Så tar vi... Ska se om jag tar vit eller svart. Ta svart fort med det. Nu har vi glycerin. Det går att göra skuggningar med det. Det går att arbeta med väldigt länge. Även liksom när man redan har sminkat. Så går det att skugga ut utan problem. Då har vi den som är vax. Så blir det mer heltäckande och det är nästan redan torrt. Inte riktigt, det går att skugga lite men det är inte alls samma sak. Det här redan har torkat, där har du en svart blaffa. Så blir det svårt att dra ut den och så får du istället linjer utav svampen. Så det är, om man arbetar med vatten så är det lite bra. The basics. Sen har vi det puder och det puder jag använder det är Grimas Cake Makeup. Jag är inte stort fan av Grimas överlag. Men deras cakes tycker jag är väldigt härliga. Just för att ändra ens hudton. Jag tycker om att arbeta i tunna lager, flera lager. Och kunna lägga in mycket djup i en sminkning. Med blodåder, pigmentförändringar, leverfläckar. Allt som du lägger på när man skapar karaktär live. Ska jag ta en ny svamp bara. Det får bli en vis i den. Typ sådär någonstans så sminkar vi där. Den är väldigt lätt att lägga täckande. Den kan bli lite dragig av svampen. Vilken är det du använder nu? Vilken var det du använder nu? Nu är det den puder. Och det jag använder i Grimas Cake Makeup. Det är jättebra grunder. Och jag tycker såhär, på utomhus live, om det inte kommer regna massa så vatten, det är härligt. Huden kan andas bättre genom det, det är inte alls lika tungt som fettbaserat. Det är inte lika irriterande för huden att applicera som alkoholbaserat, så jag kommer gå in på senare. Jag har använt vatten väldigt länge och trivs bra med det. Hur klarar den om man svettas? Det beror lite på, om man har väldigt fet hud så kommer det börja röra på sig lite fortare. Har man en ganska torr hud så går det in lite mer i huden och stannar överlag på ett bättre sätt. Så det är väldigt individuellt också vilka sminksorter som passar med den. Så det är väldigt bra att kolla det om man kan. Jag ska visa här hur tunt den här går att lägga. Det jag tycker om är att den går att lägga tunt så den ser väldigt naturlig ut. Nu syns det knappt, men här på det området har jag lagt vitt. Jag kan lägga upp det i min handflata. Så skuggar man ut det. Min handflata är lite mörkare. Som sagt, det går jättegärna att komma och kolla på min arm senare. Men det går att lägga väldigt, väldigt tunt, fint. Kanske till och med syns. Jag vet inte vart det syns. Men det är... Se om det inte projektar ljuset så kan jag förstöra lite här också. Det går att få väldigt tunt och fint och väldigt naturligt. Och ska man bleka ner sig så vill du spela vampyr på Vampyr Live. Och vill vara lite blek men inte kritvit. Så cake makeup. Det funkar väldigt bra inomhus. Och era egentligen alltså egentligen puder som du har vatten på? Eller? Ja, cake makeup är en puderform utav smink. Alltså det är puderaktigt. Men det används ofta med vatten. Ja. Så att det är inte som löst puder du köper som det här. Det är tråckelpuder. Det är löst puder som ligger helt och... Men det finns ju puderkaka. Ja, puderkaka funkar på samma sätt.
har du väl i vatten då får du mer färg på sättet så är det lättare att ta upp. Men då har du förstört kakan som en puderkaka. Den pudret packas. Men den du har där, det är alltså om man skulle jämföra med så här, inte jag går till typ Krylan eller något sånt, utan jag går till standard H&M. Det där är motsvarande en vanlig ögonskugga, eller? Lite mer åt det hållet. Ha? Inte alltså riktigt, men lite mer åt det hållet. Det är en väldigt torr kaka, liksom. Så. De andra är inte alls torra på det sättet. Och jag går inte gärna igenom märken om det av intresse. Jag handlar väldigt mycket som inte finns i Sverige. Jag har tröttnat lite på att Sverige har utbudet Krimas och Kryolan. Det finns så mycket mer ute. Du använder vatten för att få igång både puder, glycerin och vatten. Ja. Alla de tre sorterna jag visar nu är vattenaktiverade sminksorter. Så de tvättas bort med tvål och vatten. Och de sminkas på med vatten. Tänker ta ner min lista här igen. Går de att använda utan vatten också? Alltså jag tänker just om vi jämför med så här, H&M-sminket. Använder man ju oftast utan... Inte riktigt. Den här är använt med vatten flera gånger. Om jag försöker så blir det som att puder och lägger sig i min hand och flyger upp här. Det är inte något som fastnar i svampen. Så det funkar inte riktigt så. Och samma sak är med de andra. Nu har jag blivit ner dem. Var en tar här i och för sig. Så det här är glycerin. Och det är samma sak där. Det är inget som fastnar på svampen. Blöter du ner det genom att liksom duscha i burkarna eller svampen som är blöt? Det är nice att ha en lite småfuktig svamp. Men det är inte ett måste. Det är därför jag går med min sprayflaska. För jag tycker om att spraya. För då får jag jämnt över hela kakan. Och då kan man börja aktivera den lite innan. En hel del vattensminksorter ska du sminka mycket och länge. Så kan det vara skönt att fukta upp kakan lite och låta det sjunka lite. För då kommer inte ytskiktet liksom vara hårt. Så det är härligt på det sättet. Sen har vi fettbaserat som är jättepopulärt på live. Alla svartblod, knytt, typ alla använder fettbaserat. Det är väldigt lätt att komma över Krylan och Grimas. Det är de två märken som är vana i Sverige och det är de två märkena som jag har använt mig av när jag har liveat. Och det finns lite för- och nackdelar med båda. Grimas är stenhårt. Det är väldigt, väldigt hårt i den burken som du köper den i. Och jag vet folk som har gått med dem i BH för att ens kunna sminka på sig dem. För att de kan vara så hårda om man åter. Så jag har skytt det sminket lite grann till festen. För att jag tycker inte det är bekvämt. Man var tvungen att dutta jättemycket i svampen. Och verkligen ta tag och dra hårt på huden. För att det, annars satt allt i svampen. Fördelen med Grimas är att det innehåller inte lika stor fetthalt i förhållande till pigment och annat joxyra. Så det behövs inte lika mycket puder för att få det att fastna. Krylan är krämigt, det är kladdigt. Och det behöver du mätta med puder för annars när det blir varmt, när du svettas, när solen skiner, då kommer det börja rinna iväg. Just för att fett rinner när det blir varmt. Jag har med mig, ska vi se här. Det var mina ögon här att jag inte såg så bra. Här har vi Grimas, fettbaserat. Jag har guld. Sen så ska jag ha där. Och här har vi Krylan. Som då, båda de här fettbaserade men väldigt olika. Jag, efter att jag har stått och babblat här för nätt igen och kommer ner och klämmer och känner lite material och så. När man arbetar med fettbaserat, och det här borde jag tagit upp med vatten också. Vattenbaserat använder man svampar som är väldigt mjuka. Det är skum verkligen. Och de suger väldigt mycket vatten, de har väldigt stora porer i sig så sminket fastnar och går lätt ut när man klämmer lite försiktigt på svampen. Skulle man köra en sån fettbaserat skulle den bara bli mättad och allt skulle sitta i svampen och det skulle vara svårt att föra vidare. Så när man arbetar med fettbaserat så brukar man för det mesta använda sig av latexsvampar. Och de är mer som, ska vi skriva dem? Det första är som en disksvamp, det här är mycket mer solid. Jag kan skicka runt en sån för den går varvet runt och skicka runt på alla sorterna. Den här har mycket mindre porer och suger inte alls. Jag försöker doppa den här i vattnet så den kommer inte suga upp något vatten i stort sett. Och det är anledningen till varför jag tycker om den är fet. För då är det jättelätt att ladda lite. Och bara köra. Så det är jättelätt att sminka på och det går att lägga tjocker. Då får man bara ta med på svampen. Men det här är
alltså relativt kladdigt, och särskilt när det är varmt så går det att smeta runt det. Så puder, puder, puder. Jättemånga nybörjare missar att fet smink måste ha puder. Det håller inte annars. Finns det någon skillnad på puder och i sådana fall vilket rekommenderar du? Jag brukar använda Kryolans puder. Jag köper det i halvkilos förpackning på bulk. Jag köpte den för 400 spänn, ett halv kilo. Har hållit i flera år och kommer fortfarande hålla mycket kvar. Det vet jag inte riktigt. Jag själv var bara så här. Det står transparent puder på det. Så det spelar ingen roll vilken färg du har i grund på sminket. Den kommer matta ner det. Och det kommer förändra tonen minimalt. Det är transparent, men det är ändå lite, lite färg i det. Lite vitt. Har du något att rekommendera för hudfärgat smink som liksom ska vara typ täcka halvörons kanter? Alltså You get it. Ska du täcka latexprylar så kan du använda vanlig foundation och köpa i en affär som du tycker matchar med din hudfärg. Men det funkar annars inte bra med fetsmink. Det sitter väldigt bra på latex, men det har sina nackdelar. Och det kommer in på latexmaterialkunskap sen. Vattenbaserat kan fästa på latex som har varit i en gjutmall, så att det är gjutet. Har du latex som du penslar så får det en helt annan yta, så vattenbaserat fäster sämre på det i regel. Så det får du också ta och kolla om du ska måla på latex. Är det gjutet eller är det penslat, så fäster smink olika bra. För det är en annan yta. Går det att se på något? Det brukar gå att se med penslat, för att det brukar vara mer shiny. Du har mindre textur i det. Och en gjuten lösdel brukar upplevas som mattare. Jag har en lösdel som jag gjort för år och dagar sedan. Då har jag en penslad insida men en gjuten utsida. Så det här lilla skräpet kan få ta en runda. Om vi går över till Grimas. Det här är turligt för dig. Det syns ju mer på svampen. Det går att lägga väldigt täckande möre. Men ute i skogen när det är kallare så brukar det vara mycket svårare att sminka på. Det är ganska lätt här för det är varmt. När man pudrar saker. Så som sagt. Det går att köpa billigt kroppspuder på ICA om det krisar inför ett live. För det är inte alltid man har tid att gå runt. Via sminkaffär. Och det funkar typ lika bra. Det är inte någon större skillnad. Potatis mjöl. Ja, det har lite andra egenskaper. Men kroppspuder. Som någon som har köpt stora burkar. Ja, stora liksom. Burkar eller en sån här liten förpackning som står kroppspuder på. Det brukar vara röd, orange. Nej, röd, rosa text typ. Ja. I vanliga ICA. Det funkar. Jag föredrar att använda puderborstar. Det finns så här stora typ svabs. Det är något mer trasa fast liksom rund. Som man kan använda. Men jag tycker väldigt mycket om det här för just för att det är pensel. Ögon. Och jag tänker inte ta upp det på bild när jag pudrar något, för det är inte rocket science. Det jag gör är ofta att jag skakar av lite puder i locket, för annars så blir det på tok för mycket. Och sen slår jag in det. Jag får jättegärna komma massvis med extra puder. Slår man in det ordentligt och drar av det ordentligt sen, så då håller det mycket, mycket bättre än om man bara låter det vara. Och även om man svettas så håller det. När jag spelade Illvette så brukade jag vara sminkad nästan dygnet runt. Och det sliter på huden. Smink är inte gjort för att ha dygnet runt i en vecka. Så. Smink är gjort för en kväll, för en filminspelning, för några timmar. Så oavsett vilken sminkprodukt ni stort använder så kommer er hud ta lite stryk av det av långtidsanvändande. Och ett sätt att undvika det är att sminka av ordentligt varje kväll och ta hand om sin hud, åt fuktande krämer. Jag är lite slarv på sånt för jag vill kunna stiga upp mitt i natten om någonting händer som sminkroll. Så då brukar jag bara klä in min kudde i plastpåse och sova på det. Mörkralv en gång när jag hade en sidecut så var ju allt det här sminket. Då ville jag verkligen vara rädd om det, så då knöt jag plastpåse runt mitt huvud. De i min grupp var lite rädda att jag skulle kvävas. Egen risk. Men det funkar väldigt bra att sova på plast, för då sitter sminket bättre. Det är inte något textil som suger åt sig sminket. För då brukar man kunna stiga upp på morgonen och bara bättra på lite grann och sen ut och köra. Så istället för att man sminkar sig en halvtimme tar det kanske 10 minuter på morgonen. Så det sparar tid, vilket är skönt.
Men nackdelen är om du har smink så pass länge så kommer din hud vara full med finnar efter livet. Mm. Och det kommer nog hålla i sig en vecka eller två. Mm. Så det är som att få ledsen hud, men när sminket kostar på ett live. Och även med alkohol som kommer vi igenom sen så går det att ha sminket konstant, men det har lite andra egenskaper. Så vill ni vara snälla på din hud, ta hand om den, sminka av ordentligt varje kväll. Eller så sover ni i plastpåse. För att ta bort fet smink så fett löser fett. Väldigt bra grundregel. Babyolja på frottéhandduk brukar vara Orchers favoritsätt. För då den suger åt så mycket och det är bara att skrubba av. Våtservetter är också jättefint att ha ute i skogen. Väldigt smidigt. Går och köper mindre paket så slipper man bära med sig något stort. Eller så har man något stort liggande i lägret. Ja. Det är basically så här kort bara om sånt. Är det något ni undrar om det har gått igenom än så länge för mitt huvud är lite... Där. Vad var det du använde? Om de här, vilket är du brukar använda när du spelar illvete? Vad sa du? Vilket av de här... Då är det fettbaserat kryolan. Fettbaserat kryolan? Ja, det är det jag föredrar personligen. Och jag som verkligen vill att mitt mink ska hålla och är såhär, åh nej, jag har en vit fläkt, det går inte. Jag brukar lägga på tre lager. Målat lager, pudra, målat till lager, pudra, målat ytterligare lager, pudra. Då är allting mättat, du har ett tjockt lager. Gör så på dina läppar så kan det blåsa blåshorn och du har fortfarande svarta läppar när du är klar. Mm. Så många lager fet smink varvat mot puder brukar vara mitt recept. Och då håller du alltså även när du sover? Och... Ja. Eller smink inte på mig när jag ska lägga mig, men det håller för att sova mig på ett ungefär. Alltså halsen är det som brukar slitas mest, för där har man ofta kläder som skaver. Så hals får man räkna med knepigt, så där är det verkligen pudra ordentligt. Mm. Jag tänker just med, alltså med kläder, om man kommer smink på kläderna, hur gör man med det? Det är jobbigt. Det är det. Fettbaserat, jag fick vitt smink när jag spelade mörkralp på min fina klänning jag hade. Det var lite kört. Den har gått i tvättmaskinen och varvade. Det är kvar. Galltvål skulle kanske vara det, just för att det är fett. Men problemet är att pigmenten i sig kan också fastna i fiberna, så det behöver knuggas ur massa. Jag skulle på fest och hade lite annat smink här som jag skulle gå igenom sen och spillde massa över en kjol. Så jag försökte göra till en grej. Ah, ja, men jag får ha smink i hela kjolen så jag gör något snyggt av det. Så då använde jag lite sensiler och gjorde det så att det såg ut som liksom UV-splatter över min kjol. Och det funkar, men jag tyckte väldigt mycket om den kjolen. Så när jag kom hem så var det att köra i tvättmaskinen tre varv. Nej, det gick inte. Men det är alkohollösligt. Dränkte kjolen i alkohol och gnuggade massor. Och då gick det. Så trixet är väl att gnugga. Då får du ur pigmenten ordentligt, ur fibrerna. Och sen hitta det lösningsmedel för det sminket du använder. Det finns avsminkningskrämer som går att köpa till för... Både fettbaserat och vattenbaserat. Och jag använder inte så mycket sånt för att det finns väldigt lätta som babyolja, våtservetter. Det mesta sånt funkar. Det är inte överlag svårt att bli av med. Man får bara se till att knugga mycket och byta våtservetter ofta för att de blir fulla med smink. Ska lägga rätt lock på saker. Så. Puder är så här bra till väldigt mycket, så vi kommer återkomma till puder. Det är väldigt roliga effekter man kan göra på live och smink. Stay tuned. Näsblod och saker. Alkoholaktiverat är nästa. Yes. Fråga på helt fort. Ja. Hållbarhet. Hållbarhet. Alltså jag menar, när ska jag slänga skiten? När ska du slänga skiten? En hel del förvarar i kylskåp för att få det att hålla lite längre. Jag har inte märkt på doft eller sånt att mitt smink är härskat. Jag har även haft det några år. Går det till professionella sminkörer som har hand om skådespelare som har dyra försäkringar och prylar, så byter man ut smink ganska så ofta. Då brukar man ofta köpa den regeln att den här kakan går till den skådespelaren, till den här produktionen, så slänger vi den. För att bakterier och saker. Det blir små bakterier här i ett smink. Så man ska helst ha personligt.
För att inte tillägga det där exempel att men man ska helst inte dela läppstift med varandra och sådär, just för att man har olika alltså bakterier i sin hud och de bakterierna förs ju över på kakorna och då är det, så att det är väldigt bra att tänka på om man köper någonting, att man försöker ha det för sig själv. Det är lite ändå anledning till varför jag har den här också. Ja. För att det här sminkar flera personer med, men då är det så det får vara. Mm. Och då vet jag också att skulle någon få någon reaktion för något smink för att det innehåller något som har börjat växa, då kan jag isolera det. Ska jag byta ut dem mot fräsch som jag har. En fråga då, de här som är fuktat, låter det torka innan du sätter på någon lock? Ja. Man kan inte slarva lite mer, men bara man låter det torka efter live. Det brukar, jag har inte märkt fara med att jag har slängt ihop det i panik när man ska ut i skogen. Men det kan vara bra att låta sminket lufta när det kommer till just vatten. Men är det på reaktion jag märker om det börjar låta eller lukta, eller finns det någon sån som man... Vissa märker reaktioner. Jag hänger väldigt många olika sminkgrupper. Allt från alltså barnsmink till effektsmink och grupper där du har sminkörer från Hollywood som hänger. Och just i barnsminksgrupperna så snackas väldigt mycket om vattensmink och just hur det kan kontamineras. Och då har det varit att ett barn har av sig fått en allergisk reaktion. Och då kan antingen vara att det innehåller sminket. Så då brukar man försöka pröva och se om man själv får någon reaktion på det. Sen har det också problemet att det kan vara allergisk mot det de tar bort sminket med. Så en reaktion behöver inte alltid bero på sminket. Tänk på det. Det är sällan man får reaktioner. Men får ni det så försök isolera vad det är ni tog bort med eller vad det sminket i sig. Vissa är allergiska mot vissa våtservetter. Så det är jättevanligt att barn åker till sjukhuset, föräldrar väljer stämma skiten och sminkör. Och sen så, nej här, det var våtservetten. Jag såg en hand uppe förut. Den åkte ner. Då kan det inte vara aktuellt längre. Men försök hålla lite koll. Jo. Det hjälper, men du, samtidigt så går du gärna tillbaka. Ska man vara riktigt duktig och vill vara jättenoggrann med att sminket ska hålla sig fräscht, då skaffar man en liten kakelplatta eller en liten plastskiva av något slag eller en papptallrik. Och så har man en spattel. Mm. Typ. Något sånt. Då lyfter man ut sminket, lägger det på skivan. Sen får inte något åka ner i sminket. Då tar man bara från skivan. Behöver man fylla på, då tar man mer ut av spatteln och lägger på. Så det är om du är riktigt noga med smink och verkligen ta hand om det, så gör man på så sätt. Och det är också ett sätt som professionella sminkörer gör för att inte byta ut allt deras smink konstant. Och nu kommer jag till professionella. Jag har gått på kulturskola sedan jag var 10 år med teater- och sminksinriktning. En timme i veckan. Jag studerar nu till att bli utmakare så att jag lär mig väldigt mycket om props men lite om smink. Men det är för lite för att det ska vara kul. Jag har studerat väldigt mycket på egen hand, men jag har aldrig gått hos någon professionell lärare. Jag har inte någon fancy officiell utbildning. Bara bra att veta. Om vi tar alkohol. Så finns det en del olika märken. Det här är de märken var det kommer till paletter som jag har arbetat med. Vi har Kryolan. Vi har Skin Illustrator som är ett av de dyrare som används i Hollywood på storproduktioner. Sen har vi Dura Pro Palette, Tempte Pro. Det som jag förstått också kryllar om fast de har döpt om det och gjort lite mer fancy. Och av de här tre så den är bäst. Det är den dyra. Den som heter. Det är Skin Illustrator. Och den kommer i jättemånga olika sorters paletter med olika färgkombinationer beroende på vad du behöver det till. Det finns alltså make-up-artister som har fått designa sin egen palett och satt ihop den. Så det finns hur många paletter som helst med hur många olika färgkombinationer. Och här ser man typ vilka färger den här innehåller. Tempto, den här köpte jag just för att det var metallic. Jag tyckte det kunde vara lite kul att vara på rea. När sådana här paletter är på rea så kostar de 300 spänn. När de inte är på rea kostar de 700-800. Men å andra sidan så är det en investering. Vill man göra mer hållbara tatueringar, vill man göra alltså, hudförändringar, det är leverfläckar, det är fräknar, blåmärken. Vill man verkligen att det ska hålla och du vill typ kunna hoppa i sjön med det, då är alkohol helt underbart. Överlag så är alkohol inte en täckande färg däremot. Det brukar man lägga som alltså, en wash om man snackar med som Warhammer. Det lägger man tunt flera lager och arbetar upp ett djup. För att färgerna i sig, alltså de är pigmentstarka men du behöver jobba upp dem mycket för att lösa upp färgen för att få mycket på penseln. Så det är mest för liksom, mindre förändringar. Men det funkar även jättebra
att lägga tjockare om man har det tålamodigt med en pensel. Just den här, den kostar 60 kronor, 70 kronor per färg. Det är en väldigt bra, billig variant. Den håller inte lika bra som den här som är extrem. Den håller mycket, mycket bättre. Både liksom svett och vatten och skav liksom mot kläder och hud. Nej, det är det som är dåligt med den här. Och då har den fått en rival som också används väldigt mycket i Hollywood. Och det är Encore. Den har inte jag själv arbetat med. Jag vet att den går att köpa från Mold Life. Jag kan skriva upp det sen för att se hur det skavas. Encore är fördel att det går att köpa paletter, det går att köpa enstaka färger och det går att kombinera upp egna paletter. Och den sägs vara lika bra som den här. Jag har själv inte testat den. Men alla proffs där ute säger att den är lika bra. Så det är fördelen med Encore för Skin Illustrator. Den här har jag haft i typ, vad är det, 4 år nu tror jag. Och ja, jag ser botten i den svarta. Och det var för att jag på det här tänkte, men tatueringar! Och så slös jag allt på det. Men håller man bara på med specialeffekt och vill göra snygga saker på sår och blåtirar och mindre hudförändringar så räcker det hur länge som helst. Och det här är sånt smink som jag ska säga typ blir inte dåligt. För du aktiverar det med 99% i alkohol. Det dödar det mesta. Och ja, det som kan hända att färgen kan som skrumpna ihop lite. Så det ser ut som att håller på att torka ur, men den blir inte förstörd för det. Så alkohol, det är riktigt fina grejer. Jag har använt en svart kryolan när jag spelade Illvätta och testade på Leria för några år sedan. Och ville se, men går det, för jag är trött på det här fetsminket, går det att köra alkoholsmink? Ja, det gick. Det var lite jobbigt runt ögon och mun. Väldigt uttorkande och sliter med ånger och saker, så man får lite försiktig. Men det höll. Det höll jättefint. Enda nackdelen är att när du har på dig det i nästan en hel vecka i sträck, även om den håller mot yttre saker, så har du din egen hud som säger, åh, men jag vill andas. Jag vill sända ut fett. För det är sånt hud gör. Så då börjar sminket brytas upp underifrån istället. Sminket är gjort för att få sig en vecka. Man kan försöka så gott man vill, men det är inte så det tänkt. Men då märker jag att en sån här räcker för en hel vecka. Så 70 spänn räcker en hel vecka, sen är den ganska slut. Men då kan man sminka hela ansiktet. Jag har för mig att jag hade min sidecut då också, hals. Men då satte jag med en bred pensel och gjorde för att det här är svårt att lägga med svamp om man vill ha täckande. Men då får man arbeta upp det ordentligt och låta alkoholen sjunka in. Vad var det för något, sa du? Det är kryolan. Ah. Och det här hittar du på sminket på rupmaken. Så den är väldigt lätt att få tag på. Var en hand? Ja, nej. Nej, ja. Det är lugnt. Nej, den var också alkohol. Ja, alla de här är alkohol. Och den går ju att tatueringar med? Ja, det gör det. Men sagt, den här, den funkar alls bra, men den håller inte lika bra som den där. Den här. Håller inte den att bada med? Va? Håller inte att bada med? Jo, det gör det till viss mån, men det håller sämre än vad den skulle göra. Men jämfört med något det andra? Jämfört med något andra så ja. Ja. Jag satte på det på Krigshjärta 4, tror jag det var, första gången. Ja, jag lär mig nya saker i tiden och lajmar också, det är jätteroligt. För då var jag såhär, men vad fan, de går och badar med smink, vad är detta? Så frågade Jesus, vad är det här? Det är bra saker. Och då kom vi till så här aktiveringsgrejer för det. Alkohol är ju det som gäller. Det här går att köpa på apoteket. Det är isopropylalkohol. Och en sån här flaska kostar runt 60-70 kronor. Och handlar du på Krylan så tycker de att du ska köpa något som heter Bic Activator till det här. Bic Activator kostar typ dubbelt så mycket. Och du får inte dubbelt så mycket mängden. Trots det är inte det här bra. För det här är lite. Går det till Kjell & Company, då köper du en liter för typ 120. Och det är jättebra för allmänrengöring av saker hemma också. Så det är, köp Kjell & Company. Och skit i att de har fina små labels på apotek eller på sminkaffärer. För det är exakt samma sak, lärde jag mig när attributmaker i Göteborg när jag var 18. Kjell & Company, jättebra sminkaffär. Eller Polen, där man kan hitta 96% i butik. Hur, jag tänker eftersom det är alkohol man tar på, det löses upp. Men det dunstar ju. Det dunstar. Hur snabb, hur fort liksom, hur behöver man jobba? Hur... Det är något man får märka. Ja. Det är lite svårt att beskriva. Du märker när det dunstar när det inte funkar. Jag brukar hålla på ganska mycket och låta det soka in sig lite, just för att jag brukar gärna vilja ha lite mer färg. Fördelen med alkohol överlag är att färg inte alls på kläder.
Det är jättehärligt. Jag har haft allt möjligt liksom, i sminkväg och det är alkohol på mig. Och, ja, när det är väldigt torrt så det som händer är snarare att det knuggas och faller av än att det färgar av sig. Man kan nästan, nu ta inte det här ordagrant, men det är nästan som ett plastlager. Men det är det inte. Men lite den effekten det har. Men det sprayar du inte på samma sätt som vattnet, utan det droppar du? Ja, jag hittade en jättehärlig liten container. Den här. Den pumpar man och så kommer det upp i en liten skål här. Så det är skönt för det håller sig här så rent, men då kan jag ta nytt med pensel. Och för att rengöra det så tar jag bara en bomullspad och trycker på den här några gånger så blir den ren. Så det här är min lilla älskling. Men det funkar jättebra att hälla direkt från flaskan i paletten och arbeta därifrån. Och jag brukar klämma ut och hälla över precis när jag ska börja använda en palett som har fått stå. För att ta bort det där, olja eller alkohol. Var köpte du den? Den här pumpflaskan? Jag kommer inte ihåg. Jag tror du har smink på rutmaken, men jag är inte säker. Nej, för jag tänkte att det är väldigt speciell. Ja, det är det. Det är lite viktigt att jag inte exakt minns, för det var några år sedan. Men jag blev kär i den när jag hittade den. Det finns sådana naglaxborttagning sådär i... Där har du! Lidl! Lidl, Kjell & Company, perfekta sminkaffärer! Ja. Det var en till hand uppe, den åkte ner. Jättebra! Vad sa du? Använder du penslar då? Ja. Jag tycker det är svårt att använda svamp. Ska du ha små pigmentförändringar som inte behöver vara starka, då kan du använda svamp för att få lite grövre saker. Men penslar tycker mer om just för att få mer färgstarkt. För det suger inte lika mycket och lättare att få ut ur penseln. Robin, hade du en hand uppe? Nej. Nej, bra. Sen när man kommer in på lösdelsmaterial så har vi det som har gått runt här, det är latex. Sen går det att göra saker i silikon, foam latex och gelatin. Det är de vanligaste materialen. Sen finns det vattenmelon. Det är någon som har tittat på hur man gör vinylplast av vattenmelon. Jag själv inte testat det, så därför tar jag inte riktigt upp det här med något mer grundläggande än så att det finns att utforska. Och sen finns det något som heter glastan. Stavas med Z. Glastan är jättesnyggt att ha till bald caps. Om man vill syssla med sånt och bli finskallig. För de är lite efter att man smälter kanten med aceton och sen så är den osynlig. Och den limmar man med mastix. Och då ska vi in på limsorter. Det finns jättemycket limsorter som inte är vanligt i Sverige. Hand upp. Jag bara undrar, kan man göra allvar med den där glasen? Det kan man förmodligen göra. Problemet är att materialet i sig, när du köper det så kommer det en liten fin plåtburk. Jag har en sån hemma som jag inte vågat öppna på 5 år. För att efter att jag köpte fick jag reda på att det här är extremt cancerframkallande i sin flytande form. Så folk får inte använda det på sminkskolan här i Sverige längre och göra egna delar som de gjorde tidigare. Så jag måste ta mig tiden att gå ut och göra det i något välventilerat område. Och så experimentera med det. Så jag har inte testat det själv, men det borde gå att göra. Jag vet att det går att göra, utav det här vattenmelonsgrejen, så kan du göra latex, alltså, som latexöron och allvaron. Men tänkte du att den här skarven är det omöjliga? Det är det omöjliga, men som inte är helt omöjligt. Det är lite dyrt, men det finns lite strips. Jag kan ta upp en bild på det sen. Jag tycker om stora förpackningar. Det här är mastix. Som de flesta känner igen. Jag är för att smink ska vara billigt. Typ. Så gott det går. Så har man en liten mastixflaska. Som fortfarande är där med den. Den här lilla jäveln kostar typ 70, 80, 90 spänn. Beroende på vart du köper den. Det går att köpa modell lite större. Då kostar det 130-120 på typ Buttricks. Då har de en sån stor burk som är bred. Den här kostade 300. Mm. Så är det många som ska mastix, köp hellre en sån och köp tomma burkar. And you do the math. Mm. Det är lite bättre. Så jag har gamla burkar som tidigare innan jag köpte den här dunken som jag fyller över på. Mastix är en form av kola. Var kan man köpa den stora? Den här stora köpte jag på Face Painting Shop. Någonting. Och var noga med att det är EU-varianten på den och inte USA. Så Face Painting Shop, googla på det så borde det dyka upp. Det är ganska rosa sida. Det här är kryllan. De har inte tagit in eller?
Jag tror inte att Buttericks har tagit in det, för att det är sällan folk behöver så stort. Smink på rukmaken kan nog faktiskt ha det. Jag har bara inte testat, för att jag handlar massa på nätet och tänkte att det här var billigt. Så då blev det så. Det var också då jag upptäckte att den fanns i den storleken, för det hade jag inte sett i en butik fysiskt. Men Mossex är en form av kåda, kan man säga. Med typ alkohol och lite andra lösningsmedel i sig. Den är lite gulaktig överlag. Finns genomskinlig. Då är det Grima som producerar några varianter. Och är ganska trådig. Håller man på att arbeta med hår så brukar burken bli full med hår. Det är väldigt jobbigt, för de har mastix överallt. Det jobbigaste med mastix, om vi tar materialvård först, är att den brukar klogga igen locket och så får den aldrig upp burken. Aldrig någonsin, det sitter fast. Om man spolar under varmvatten, man försöker bita upp den, det går inte. Lägg lite hudsalva eller vaselin i gängarna. Det första man gör när man öppnar en ny burk. Och var noggrann med att torka bort gammal mastix och lägga gärna på lite nytt fett då. För då kommer ni aldrig höra problemet att den aldrig öppnar sig. Den här har fullt med bitmärken på sig, för att jag visste inte det förut. Så tandmärken runt hela, det är fint. Och jag bet också sönder en tand på en annan form av mastixburk. Så gör inte det! Och när du kommer in på lim så har du borttagningsmedel. Det är värt att investera i. De flesta tänker, vadå, jag har en latexdelare, det var slita, det går. Gör inte det. Det är onödig smärta, det är inte bra för er hud, det är inte panikakut farligt för er hud, men det är inte bra för er hud. Så då investera hellre i något. Mastix remover, den har ett hjärta på sig. Den här köpte jag begagnad och det var min bästa vän. Den är nästan tom nu. Grimas producerar, Kryllan lär också producera det här. Om man luktar på det så är det typ alkohol, men jag har inte riktigt undersökt vad det innehåller, om det är något mer. För att jag har inte fått den tiden. Men det här löser verkligen upp mastixet och så är det bara borta. Sliter man bort en lösning så brukar det ändå ha liksom kakor kvar som man får stå och klösa bort. Och det är inte kul. Så det här är verkligen så värt det. Det är så värt att slänga typ 50-100 spänn extra för en sån här. För att det räcker en evighet och ni slipper ha det här som jag hade när jag var yngre och spelade Ilvet och hade två långa öron som krävde hur mycket mastix som helst för att hålla på plats. Då stod jag alltid här. Ja! Gör inte det. Borttagningsmedel är så värt. Och då kommer vi in på säkerhet, för att det är så värt. Det är onödigt att slita på er hud extra utöver att ni kommer att smink på er flera dagar ute i skogen. Fördelen med mastix är att det är väldigt hållbart. Det fäster på väldigt många olika material. Men det är stelt. När det torkar det från kåda så är det hårt. Det blir frasigt. Så har du det en stor glasdel över hela ansiktet så kan det bli lite stelt. Och då har vi något annat. Proceed. Proceed. Vet inte. Jag följer inte alls min ordning här, det struntar jag i. Proceed. Tredje framläggning. Mastix och Proceed. Ja, viktigt! Proceed är helt underbart för att det är ett hudkontaktlim. Det är alltid mjukt. Så sminker man större lösdelar så följer det med i ansiktsrörelserna. Det finns en del saker att vara lite noggrann med. Jag hade en polare som satte på en väldigt stor lösdel, snabbt och slarvigt inför live som man brukar. Och hela hennes ögonlock skurnade upp. Och hon har tyvärr inte testat igen för att se utfall det var det här hon var allergisk mot per se. Eller om det var att hon förmodligen använde det fel. I och med att det är ett kontaktlim, det är vitt. Så när du lägger på det på huden och på det du ska limma på. Ska du låta det torka helt, det ska bli genomskinligt. För att slår du ihop det innan det så är det blött. Och det tar väldigt lång tid för det att torka igenom. I och med att du kommer sluta in liksom limmet inuti lösdelen. Och jag tror det var lite det som hände, att hon var för snabb med det, så att den fortsatte ifrån sig massa ånger och försöka torka, och att hon fick upp ångerna i ögat och gjorde det irriterat. Jag är inte säker, men det är så jag tror att det är. Jag har inte stött på så många som är allergisk mot det här, men det finns en viss chans att bli allergisk mot det. Eller vara allergisk mot det. Och det är samma sak med mastix. Tyvärr är det en del som är allergisk mot det, det går inte jag så mycket åt, då får man hitta andra alternativ. Det finns jättemånga, jag har tyvärr inte hunnit experimentera med alla limsorter som finns där ute. Så jag kan inte ge stor input på alternativ till de här två. Det som den här funkar sämre för än vad mastix gör är att den klarar inte av att man tar tag i en kant och drar.
då lossnar den. Så om jag testar att limma med de jättestora ilvetteöronen förut med dem. Men det skapades en hävkraft. Så det började lossa upp till och spreda sig neråt. För att den klarade inte av den, det formliga trycket. Och det är mastix på ett helt annat sätt. Men till alla lösdelar i ansiktet använder ni mer det här. Ha näsa och verkligen kunna röra runt på den är jättehärligt. Eller som en kompis till mig. Han kom till mig och tyckte, men du, jag behöver en mask att vara på live. Så jag gjorde den här masken. Den gjorde gelatin. Så den är väldigt mjuk och följsam. Särskilt när den ligger mot huden för då blir den varm. Så den rörde sig jättefint. När han log så liksom log hela masken och allt föll väldigt naturligt. Trots att den här är väldigt tjock så fick han igenom en del ansiktsuttryck genom den. Men då är den ju verkligen gjord efter hans ansikte som ligger under. Och då limmade jag överallt. Det var ju inte som med många latexmasker att man bara limmar kanterna. En nackdel, vi lajvar använder väldigt mycket latex överlag. Prosid och latex bondar. De smälter ihop och är svåra att ta isär. Så du kommer få tjockare, tjockare limkant. Och jag vet inte, alltså latex är ett material som åldras. Jag har upplevt att en del riktigt gamla lösdelar har kanterna blivit mjuka på. För att det här har liksom på något vis arbetat sig in och börjat lösa upp latexen lite grann försiktigt. Så det är väldigt bra att ha lösdelar som man kan kasta eller göra nya om man använder det mycket. Det funkar asbra med gelatin. Men gelatin är också ett sånt material som man inte brukar återanvända så ofta. Remover. Remover, ja. Var köper du den bäst, skulle du säga? På samma ställe som du köper limmet. Ja. Det är ingen så här. Det finns den här billiga på. Nej, den har ingen fuling. Alkohol funkar typ. Men alkohol är inte så snabbt mot huden heller, så då tar jag hellre och köper en riktig remover. Till det andra däremot så är det något som heter Proclean. Proclean, Prosaid, lätt att komma ihåg. Jag tycker det här är lite knepigt däremot. Att man köper så här, ni har två olika sorter och två olika märken. Jag tycker inte det funkar så bra som man kan önska. Jag har liksom verkligen drängt in min hud med det och så. Men jag orkar inte vänta på att det ska lösa upp så den slutar ändå med att jag så river och klöser. Men då har man också ganska tjockt lager på sig. Så man får vara tålmodig med det. Och sen kan man testa olika märken och se om det finns bättre. Jag har planer på att göra det i framtiden. Och allt det här, så ni får jättegärna komma ner och titta på det och ställa frågor i slutet. Hur mycket som helst bombarderar mig. Det är därför den här föreläsningen är lång. Sen har vi då stenciler. Stenciler går att använda om man håller på med en airbrush och sprayar smink. Det är något jag började göra på senaste stund. Inte någonting rymmer. Sådär. Så går det att köpa jättemånga olika sorter. Allt från saker till tatueringar. Jättesmidigt. Där är min hand. Ja, jag märkte för att jag skrivit någonting om bananer, avokado, valnöt och latex. Vad är det? Jag kommer in på latexmaterial. Okej, okay, jag trodde du hade gått förbi. Jag hoppar lite. Ja, jag kände att det är lite skönare för min hjärna. Så. Men det är jättebra att du tar upp. Men sådär, det finns jättemycket roligt att köpa. Stenciler går att använda med vattensmink, det går att använda med fetsmink och det går att spraya. Kan du hålla dem utanför projektorn så att det är så. Tack. Om vi tar upp en lite större stencil så bam! Jätteläcker att ha lite ryggraden. Så det här är väldigt roliga för att du kan väldigt snabbt få ett resultat. Det finns stenciler som, om vi öppnar den andra. Är gjort mer för texturering kan man säga. Här har vi fjäll. Så ska man snabbt få en effekt och inte åka sitta där med en pensel och göra massa fjäll. Ta en svamp. Ta valfritt smink på svampen, fyll det ordentligt och så lägg det här på huden och dutta. Så silar är verkligen en så härlig fuskgrej för att snabbt åstadkomma fina resultat. Var köper man det? Jag hittade en hemsida som heter iStencils. De har ett jättestort utbud. Så där har jag handlat de flesta av de här. Sen finns det välsorterade sminkaffärer, kan också finnas stenciler. Man kan också printa på overheadpapper. Ja, det funkar också jättebra.
Vi var på att lära ner i Polen och så tänkte vi att, ja men, tatuering är häftigt. Så då hade jag lite med headpaps var den som satt och skar hela natten och så fick jag en tatuering dagen därpå. Kakbutiker har jag också. Ja, kakbutiker. Så här tårtdekoreringsaffärer. Deras stensiler brukar ofta mycket billigare än dedikerade sminkstensiler eller om du söker stensiler på nätet. Mm. Och där gick jag så köpte de här mer keltiska mönstren som man såg i början. Fick 3 stycken för 50. I en sminkaffär kanske får köpa en stensil för 40-50. Så kakaffärer, kolla in det. Det är jättebra. Är det samma resultat? Det är samma resultat. Alltså, det är någon form av plast. Det är bara att hitta motiv som du tycker om att passa till det du ska ha det till. Så just så här, ska du fjäll och leopardfläckar, det kanske går att hitta på kakdekoreringsaffärer. Men du har nog större chans på smink. Men för tatueringar eller om du ska ha blommor och sånt, så kakdekorering, det är bra skit. Jag tänker så här, jag pladdrar på nu så visar jag mer material. Ska jag ta upp bilden igen. Vi har kollodium. Kollodium är jättehärligt. De flesta lajvare känner igen som sårvätska, ärrvätska. Och det är de flesta lajvare inte vet om att det här ska man inte ha på huden. Det som är jätteroligt med kollodium är att du penslar. Och så drar det ihop sig när det torkar. Och på så vis dras huden ihop och du får ett ärr som är vecklat inåt. Går att göra jättehäftiga saker. Och bäst är att använda på hud som är väldigt lös eller om du har ganska mycket fettvävnad under det. För då har du mer att röra sig runt. Men det går också att lägga typ på öron och få väldigt häftig effekt. Jag kan visa bild på det sen. Men du får inte alls direkt på huden. Hur många har använt det här här inne? Är det någon som har gjort det? Hur många har använt det direkt på huden? Det här är något jag själv har lärt mig för 3 månader sedan. För att jag hänger i de här sminkgrupperna där folk rageade på att folk använder på huden. Särskilt som vi som använder flera på raken. För att man river bort det, man passar nytt och river bort det. Och varje gång du river bort det så tar du med ett hudlager. Du tar med de yttersta cellerna. Det finns folk som har fått ärr på riktigt av kollodium. Så sluta använda direkt på huden. Det ni ska göra istället är att ni ska ta det här fina limmet på sid. Och så lägger ni bara ett tunt lager med det. Och så ser ni till att lägga det här precis över Poseidon. Funkar lika bra. Men det är säkert. Ska limmet torka först då? Ja, limmet ska torka först. Så det ska bli genomskinligt. Så först den, sen den. Och så behöver ni inte oroa er för ärr på huden. Och då går det dessutom att ta bort. Med ProClean. Då lägger man lite i änden och så drar man och så arbetar man sig. Och så gör det inte ont. Så slipper man den smärtan när man aldrig tar bort kollodium. Handen. Ja, jag tänkte ta mer än Proceed. Va? Är det något mer än Proceed man kan använda under? Inte som jag har experimenterat med. Kanske Telesis som är ett annat form av mjukt hudlim. Men jag har själv inte laborerat med det så det vet jag inte. Men Proceed är det som stod överallt på internet och folk diskuterade det här. Vad kostar kollodium? En sån här flaska lägger vi på typ en 100-lapp. Kanske lite mer, 120 kanske. Men det är väl lag inte så dyrt, räcker länge och skapar mycket häftiga effekter. Och var köper man det? Smink- och perukmakaren, Buttricks borde ha det, eller andra internationella sminksidor. Ni har även en svensk sida som heter Mapont, maskspecialisten, om man googlar det. Och han säljer väldigt mycket av de produkterna jag har här. Så det är... It's good shit. Han säljer även mitt favoritblod. Jag ska stå och progera lite för. Ja, ska vi gå in på latex så tar vi det så att jag glömmer det. Latex är gummi från ett träd. Används inom industrin väldigt mycket. Används till kondomer, används till lösdelar, används till väldigt mycket. Latexhandskar och så. Jag frågade på ett sånt här litet forum, men latexallergier? Hur rädda är vi för sånt? Din modell kommer inte bli allergisk, det är ingenting att bry sig om, det är bara sminka på. Fast jag då, så kommer arbeta med det här flera år. Va? Jag vill gärna veta om det är farligt, om man utvecklar en allergi för att man hanterar det ofta. Så jag försökte läsa på lite själv. Och det finns ett samband med barn som har blivit mycket opererade när de var små, med folk har latexhandskar på sig, med att de har utvecklat latexallergi senare. Så utsätter du för mycket för latex så finns det större risk att du blir latexallergiker. Och det är väldigt tråkigt. Det är ju väldigt besvärligt på väldigt många sätt. Så man ska vara lite försiktig med det. Och det finns ett visst samband, det är inte helt och hållet, men ett visst samband med just banan, avokado och valnöt. Är du allergisk mot något av dessa så är du större benägenhet att du är allergisk mot latex. Det har något samband på något sätt. Så det kan vara lite bra att ha koll på. Men överlag så chans att bli latexallergiker är ganska liten för att jag antar att ni inte hanterar det jätte ofta.
men lite försiktiga så. Och då kommer vi också in på latex. För att det är jättehärligt att gå till Slöjdetaljer eller Panduro och köpa en stor duk latex för en hundralapp eller två. Det är bara det att den innehåller ganska hög halt ammoniak. Och den är inte gjord för att vara på hud. Så den är lite hemskt så. Jag har använt den. Och jag har inte haft problem än så länge. Men jag tänker just i och med att jag ganska nyligen har läst på om lite det här. Så är inte jag sugen på att utsätta mig själv för de riskerna längre. Så numera så försöker jag köpa just latex som är mer kosmetisk. Så smink på rukmakas eller latex som är mer kosmetisk. Kryolan eller latex. Så köp hellre sånt om ni ska ha det på huden än den stora fina flaskan som är så lockande. Latex är ett lite knepigt ämne för att allt smink fastnar inte så bra på om det är penslat alltid. Fet smink brukar alltid fastna. Det är bra. Men vattensmink kan vara lite jobbigare. Det jobbigaste med lösgel överhuvudtaget är att lösgelen i sig kanske suger åt sminket på ett annat sätt än din hud och så får du en skarv för att den suger sminket olika. Och det är något jag själv bråkar med tiden och inte hittat en magisk lösning på. Man får experimentera och se vad som funkar och inte. Dermavax är ett väldigt härligt vax som jag har lagt här. Här kör jag också på Grimas. Ibland så tycker jag om det märket. Där är det jag uppvuxen med för min kulturskoleutbildning. Och den här har jag inte hunnit använda än, så den ser lite fin och fans ut. Dermavax är relativt mjukt men lite hårt. När man använder det så brukar man ta en spattel och ta upp det. Och sen får man ha hudsalva av något slag, vilken sort som helst. Eller vaselin på huden på fingrarna när du knådar det. För att annars kommer det bara fastna. Och så blir det bara kladdigt och äckligt och det funkar inte. Så ha alltid lite hudsalva, ta upp lite och så knåda runt det. För att oftast brukar det vara så att det blir små, små smulor av dermavax som är mycket hårdare än resten. Så när man försöker göra ett sår av det så får den bula mitt i allt. För att det går inte att smeta ner det. Jag tar och visar hur man använder sen. Jag tar en snabb genomgång på en del material sen på videon. Men hudsalva, bra så. Och vill man så kan man lägga latex på det. För att där man vaxar sig ett vax så går det mot saker så kommer det rivas sönder. Latex kan kapsla in vaxet så att det håller sig mycket bättre mot yttre åverkan. Och om man råkar lägga lite för många lager så kan det bli en fungerande lösdel som går att limma dit igen. Jag gjorde ett R på en snubbe när jag var yngre. Och 3 live senare kom han tillbaka på samma R. För då hade han bara kunnat ta bort latexdelen som blev då och återanvända. Så det var lite roligt. Sculptgel är också lite grann inne på vax. Båda de här går att använda för att göra sår och skador med. Det häftiga med sculptgel är att det håller lite bättre. Det är silikon. Det är en 3-komponent i silikon. Som du har en A, B och det är de du blandar för att det ska börja härda. Och sen har du en C som kontrollerar hur mjukt silikonet blir. Så man blandar inte. Och så fort man börjar arbeta med silikon så har vi att silikon härdar konstigt och inte alls. Vilket är ett problem. Så du ska inte arbeta med silvertejp och sen pilla på det här. Att silvertejpslimmet innehåller något ämne så det här det kommer bara vara en gegga för evigt. Du ska inte arbeta med latex och sen pilla på det här. För då är det en gegga för evigt och vägrar härda. Så man ska vara väldigt försiktig med de redskap man stoppar ner i de här burkarna för att gröpa ur. Du ska aldrig ha varit i kontakt med latex och har det så försökt tvätta så noggrant du bara kan. Med diverse olika rengöringsmedel du bara hittar. För då finns det risken att förstöra hela burkarna så kommer du aldrig kunna använda dem mer. Jag laborerade med detta igår just för att vara säker på min sak. Jag har inte använt det på några år. Så jag la lite av det här färdigblandat på lite latex och det funkar inte. Det här är underbart och jag kommer visa det sen. Det är häftigt med det där är just att du kan få osynliga skarvar. Helt och hållet, de är borta. Och det håller väldigt fint. Vi testade att sätta det på Nova igår rakt över här ner på fingret. Och hon böjde på fingret och lekte och det följde med mjukt och fint och ingenting hände. Så det, i och med att det är silikon så är det väldigt stretchtåligt. Det kan vara lite knepigt att forma större saker så vill jag ha nos så skulle jag inte göra det direkt på något ansikte med det. Men för skador så funkar det asbra och för R som sticker ut också. Kolorium gör inåt R, det här kan göra utåt R. Sen har vi gelatin med trollhassel. Jag tänkte skicka runt lite mer saker. Den här kan få gå ett var.
Det där är lösdelar som jag gjort själv i gelatin. Och det är ju bioteknikar och lite annat än det jag tänker prata om nu. Men det som är så häftigt är att det traditionella sätt man gjuter gelatin på är just att det får väldigt, väldigt tunna kanter med en tjockare kant runt som håller tag i de tunna kanterna så de inte går sönder. Det gör att det är lätt att sminka ner, man får inte stora skärvar som ska döljas och man köper det här på hälsokostaffärer eller på välsorterade sminkaffärer. Det här heter hamelissavatten, även så här trollhassel är det kallas för. Det är något trollhasseloljaaktigt, jag vet inte. Vet inte alls vad det används för hälsokost, men inom smink så smälter det här gelatin. Bästa är om det är lite varmt, men det funkar även bara så här. Då brukar man ta hela lösdelen, lägga lim på det, sätta ner det och gelatin limmas bäst med proseid. Och sen tar man en tops och så smälter man bort den tjocka kanten som är runt det. Så får man bara tunna sen att arbeta med. Så det är lite magiskt. Smälter du liksom innanför så att du kan lyfta av en tjockare? Ja, så man smälter precis innanför. Och det är också så att man gjuter lite gelatin så vi måste tunna kanten möjligt. Jag lyckades förstöra gjutmallen till det här djuret som jag ligger på här. Så jag fick sitta och spackla istället. Att trollhassel kunde inte lösa mina problem. Det funkar bara för tunna kanter. Och ska man spackla med saker för att man har just lösdelar som har en tydlig skarv så du kan använda latex. Och om man då har en illvätta, jag har en svart lösdel, då är det väldigt skönt att ha färdigfärgad latex. Så kan man blanda lite, akrylfärg. Blanda lite akrylfärg i latex, lägger lite en egen flaska så det smyter med sig och då har du en färg redan på latexen. Och som du sen också kan lägga fet sminka över om det är det du använder. Så det går att försiktigt liksom dölja skarven med. Sen proseid har ju gått förbi ett mirakelmedel som har använts mer och mer sedan 2008. Och där har du det. Oj. Då går du att köpa något som heter Proseid Cream. Cream Adhesive. Det är som en hudsalva fast det är proseid. Och då används det just för att dölja skarvar. Det är inte för att limma i sig, för det är lite slöseri för det här lite dyrare. Så för att lösa skarvar så är det här asbra. Prosay cream. Sen går det också, om man har en jättetjock skarv och allting bara inte funkar med lite vanlig latex, då kan du ta lite dermavax. Dermavaxet är helt uppförut. Och forma till skarven med det och sen ta och lägga latex på eller någonting för att hålla fasta. För att annars kommer den skarven kanske börja flytta på sig. För att vaxet i sig sitter inte så bra. Och när du ska arbeta med latex, när du ska arbeta med mastix och du har också en fet smink, så ska du alltid, alltid, alltid limma först, latexa först, sen ha på fet smink. För att annars kommer fet smink lägga sig som en barriär för limmet. Och då kommer din lösdel börja glida iväg. Jag har stött på det på laget med folk som har haft problem med det. Och som man berättar det, de bara, det var där jag gjorde fel fan. Och då är det bästa att bara sminka om och försöka få liksom ett nytt rent ansikte. Så var försiktig med att lägga på smink innan ni limmar. För det blir barriären mellan sminket och limmet och huden. Och det vill vi överlag inte ha. Fråga. Ja. Gelatinet, hur ser det ut när du jobbar med det och vad Jag köpte mitt från Lamont. Maskspecialisten. Och då köper man det som ett gelatinpulver som är av kvaliteten 280 Bloom. Det är något sätt att mäta hur fin kvalitet gelatin har. Och det är det högsta som går att få tag på här i närheten. Enligt några professionella sminkböcker hemma så säger de 300, men jag har inte hittat det någonstans. Och det blandar du med, nu kommer jag inte riktigt ihåg det, men typ glycerol eller glycerin. Och så är det någonting med, och så lite foundation så får det färg. Ska man låta det stå ett tag och då är det smuligt. Sen när det har fått stått och suga åt sig allting så att det bara är en massa, det kommer påminna om mandelmassa, då värmer du på det i mikron och arbetar med det. En del använder det direkt på huden som det är, men jag skulle vara väldigt rädd för det för gelatin blir väldigt, väldigt varmt, väldigt, väldigt fort. Och jag har bränt mig flera gånger bara när jag arbetar med gjutmallarna. Så jag skulle vara lite rädd för att göra det, men det finns folk som gör det. Hur långt har gelatindelen kommit? Vad var det du hade gjort med den? Den här har jag skulpterat och gjutit. Jag ville bara visa just det där med de tunna kanterna. Gelatin är ett sånt material som
kanske inte riktigt hoppa skogslöv hur som helst. Inte för långa karaktärer. Vill du vara en SLP? Vill du gå ut och häfta tag? Ja, men regnar det så blir det väldigt klibbigt och väldigt äckligt väldigt fort. Jag hade en gelatindel på ett inomhuslive förra helgen och det funkade asbra. Då täckte det hela min överarm. Och jag kände inte ens att jag hade det. Jag var så freaky för att när jag petade på min hud så var det inte min hud. Det blev verkligen en del av min kropp på ett väldigt häftigt sätt. Precis som att den här har varit en del av någons kropp. Jag frågade honom, för jag själv har inte haft något så här tjockt på mig förut, för att jag inte haft behovet av det. Och han sa att den begränsade inte honom i hans mimik, han kände inte att den var i vägen. Och det är ju egentligen den målsättning man ska ha, men det mesta som är smink ska vara ett medel att förstärka ens karaktär och förstärka ens spel. Och inte vara hindrande och blockerande, för det kan vara väldigt jobbigt. Jag tänkte på det också, det kanske inte du vet eftersom du inte hade den på dig, men jag tänker när man har så här prosthetic sånt och den som täcker hela övre. Mm. Om det blir jobbigt, om det blir svettigt eftersom man hade lim hela. Mm. Limmet blockerar ut svettet på så att vis lite grann. Ja. Jag tänker för att det kan ju bli väldigt, väldigt jobbigt om det blir väldigt, väldigt varmt. Ja. Så här blir det med alla löst delar. Mm. Har man en liten lösnäsa i latex så är det väldigt vanligt att man får kondens. Det brukar vara liverns värsta vän. Inte svettig och okay, men liksom kondensen i näsan så lutar man tillbaka och så bara rinner allting. Mm. Den har alla som spelat svart och illvattar varit med om. Många brukar stoppa det med bomull eller toapapper. Och tänka att då suger det, då är det lugnt. Vad händer när toapappret och bomullet blir fullt? Då får man fortfarande få den här floden. Så jag har gett upp på den teorin. Och brukar istället, den här inte jag använt. Jag brukar skära ett litet hål i tippen. Då kommer man att det droppar ut automatiskt, så har man bara ett litet jack så syns det väl inte, men då kan du gå och klämma på det och öppna upp hålet och du får ut det. För då slipper du den här oväntade duschen när du byter tillbaks. Ja, den är inte trevlig, särskilt på kvällen när det är blött och kallt. Den roliga effekten av det är att går du ut i vinter, då kan du prova på en istappling. Så det har jag med om. Vill man, du hade en hand uppe. Nej. Okej. Okay. Jag vill också ha. Så jag vill ha istapp och vara snygg på det sättet, så ett hål längst ut, och det är också så ni undviker den äckliga kondensen som blir för att ni andas i en näsa som inte släpper ut all luft. Men det är bra, vet du, för jag märkte när man har haft sådana grejer att det blir jättemycket kondens och svettigt och jobbigt. Ja, det blir det. Och då orkar man inte spela. Man orkar liksom det, inte det begränsar den. Det gör det. Jag brukar göra innelösningar, då försöker jag göra så att snabbt som möjligt så jag har så mycket lim som möjligt överallt. Och då finns det, jag har skrivit det längre ner här, vilket tar det lite fort. Sweatstop. Det här har inte jag själv testat. Men det är just folk på de här fina forumen där jag hänger på så här. Vad gör man med allt svett? Saker bara lossnar för min skådespelare. Hur ska jag göra det här? Och då ska tydligen det här från just michaeldavy.com vara ett av de snällare mot huden. Så jag kan inte säga att jag testar det själv. Men vill ni laborera med det så är det ett alternativ som jag gärna vill dela med mig. Så, nu vill jag gå vidare på blod, för blod är roligt. Jag tänker vara lite snik här borta. Då får jag mig. Hoppsan. Där är ögonblod. Det är gjort att ha i ögonen. Jätteroligt. På VampyLive så ska ju vampyrer gråta blod, så då är det helt underbart. Men det går att köpa i andra färger också. Det går att köpa gul så kan man få så gula ögonbitar. Finns blått, finns svart, finns olika färger. I Sverige så har vi inte lika stort färgutbud för att det ska kunna säljas i butikerna också. Men det går att få tag i jättemånga roliga färger. Det känns lite konstigt i ögat, men det är inte liksom jobbigt. Och det härliga med det här är att det koagulerar. Så låter det här bara vara så kommer det att torka in, det kommer inte vara kladdigt, det kommer bara vara där. Så vi kan låta det få vara kvar där. Om inte någon stör så väldigt mycket på det. Blir det en tårbildning när du får det i ögat som gör att det rinner? Nej, hela grejen är att det här är flytande. Så att när du droppar i det så kommer det själv vilja söka sig ut. Okay. Och sen så kanske ditt öga reagerar lite grann, för det har ju ändå någonting i ögat. Mm. Men det är inte så att det känns att mitt öga rinner massa. Det är inte så jag upplever det. Det står att man inte ska använda det med linser. Jag måste ju testa. Så jag har använt med linser. Och
Det känns lite obehagligare, det gör det, för då kan man lägga sig lite bakom linsen. Jag har inte märkt av något, men jag säger inte att det är säkert, för det står att man inte ska göra det. Och det som händer är att linsen drar åt sig lite av färgpigmenten. Så har du lins så kommer du få en liten rosa lins. Det kommer städa ur sig själv om liksom, någon timme eller så, men det kommer vara rosa tag. Jag såg lite händer som åkte ner. Går de upp igen? Eller? Linserna. Ja. Vad köper man? Smink och perukmakaren har det. Vad heter det? Det heter alltså Eyeblood, eller nu är den prislapp för, men typ Eigenblut, för det är Tyskland. Ja. Krylan är tyskt. Så ögonblod. Det är roliga saker. Och då fortsätter vi in på så här, blodets härliga. Det här var något jag fick med när jag köpte ett begagnat sminkkit för flera år sedan. Det har torkat lite och det är väldigt trögt lite på början. Det här var Benio Stage Blood, smakar mint. Det funkar. Jag är inte ett jättestort fan av det här för att jag har hittat min älskling. Men det finns. Sen så fick jag Krylan Stark FX Blood utav min praktikplats igår. Eller i förrgår, innan jag åkte hit. Och jag testade det här på huden. Det var väldigt mörkt och lite mer lilaaktigt. Och det blev okej på kläder, men det var lite mer lila hållet. Så jag är inte stor fan av det här heller. Men det torkade inte kladdigt i alla fall. Det var en fin grej. Kommer vi till mitt hjärtebarn så är det Mold Life. Det här är det bästa som finns. Enligt mig. Det smakar mint. Det är bra sak. Det går att köpa tre olika färger. Ethereal, Vanial och Aged. För att man kan behöva lite olika nyanser. Det här är alltid snyggt på vita kläder. Det blir aldrig rosa. Det drar lite mer åt det gula, järnrika hållet som riktigt blod gör. Så även när du liksom smetar ut och gör det jättetunt så är det snyggt. Vad sa du att märket heter? Mold Life. Tack. Stavar. M-O-U-L-D. Jag tänker göra så här. Fan, det här är ordet. M-O-U-L-D. Och drar vi det vidare. Så är det en hemsida. Och det är därifrån du kunde köpa alkoholpaletten Encore. Som gick att köpa i enskilda färger, riktigt bra. De har avgjutningsmaterial om du ska göra ansiktsavgjutningar. De säljer plast, de säljer allt möjligt. Du måste dock handla för 1000 kronor och mejla dem för att de har inte inknappat i systemet så att vi svenskar kan bara handla direkt. Så det står att de inte skickar till Sverige, men det gör de. Mejla dem, så får ni det. Men det här gick även att köpa på då maskspecialisten, så slipper ni med höga fraktkostnader och ni måste handla över 1000 kronor. Den maskspecialisten i Sverige tar in det här. Och en sån här liten flaska låg väl på i England i alla fall på cirka 50 spänn. Jag vet inte vad Pont lägger på för avgifter. Men det är värt det. Det här är inte ett blod som ni ska kladda ner i t-shirt med, för det är dyrt blod. Men för skador och detaljer och så, det är jättesnyggt. Jag tänkte så lägga upp lite blod på olika trasor här så kan ni se det sen. Går det inte så bort från kläder? Det är för en jättefina fråga som jag faktiskt inte har svar på. För att jag har aldrig kommit mig för att tvätta mina livekläder sedan jag började använda det blodet. Jag är inte en utforskare. Men om inte annat så har den snygg färg på kläderna. Inte rosa. Så det är väl något som står på testalistan. Men det som är jättehärligt med det här är att det är lätt att sätta bort från händerna i alla fall. Så ni kommer inte ha så här rosa fina händer som man brukar hantera fejkblod. Och man bara, japp, jag har hanterat fejkblod. Alla ser det. Det händer inte med det här. Det är jättelätt att sätta bort, lämnar inga fläckar. Sen finns det lite annat blod som är lite roligt så där på andra sätt. Det är blodpuder. Som inte syns. Som är vattenaktiverat. Jag tycker det är lite för rosa för min personliga smak, men det går definitivt att använda. Så har man lite vatten på en kniv eller någonting så kan man dra. Men det är inte så att det sprutar blod, men det ger en effekt. Samma sak om ni skulle ha vatten på en piska och så har ni puder på någons rygg, så går det att göra effekter med det. Och just den som jag har, det heter Quick Action Blood Powder. Står faktiskt inte vilket märke, men det här köpte jag på smink- och perukmakaren i Stockholm. Göteborg lär också ha det. Och är nog inte svårt att få tag på.
kommer vi till nästa variant av blod. Här har du den billigaste skiten du kan hitta på Buttricks. Bloodscab. Funkar faktiskt jättebra. Billig skit är inte alltid skit. Sen har vi Ben 9, Thick Blood. Bloodscab, Thick Blood. Blood Paste. Det har lite olika namn, kärparen har många namn. Jag stötte på det på Krigshjärta. Återigen, Krigshjärta lär mig någonting. Ja, nice. Hon kom tillbaka till mitt läger och det satt en tjej mot ett träd och det hade ett anfall och saker var hemskt. Och hon hade tagit lite sånt här plakt precis vid pannan med hårfästet och det hade liksom såg ut som koagulerat blod för att det blev tjockt. Så i början var det såhär, shit, helvete, vad har hänt? Och så bara, fast vänta, det här är något, det här är något nytt smink som inte jag har sett förr. Det var nice. Behöver ni den absolut slarvigaste men bara någon form av skada för att ge effekt snabbt, så Blood Paste, Blood Scab, Thick Blood är er bästa vän. Jag måste nästan säga, vi kan gå in på lite bilder lite snabbt för att bilder är roligt. Det här är Blood Scab och mitt favoritblod i kombination. Häll ett vampyla utan problem. Bloodscaben är lite småklibbig, den torkar inte den. Det finns lite olika märken som har lite olika egenskaper. Jag själv inte riktigt hunnit utforska alla. Kan man pudra det för minska kladd? Ja, men jag tror det finns en risk för att färgen påverkas lite grann och då är det inte shiny längre. Nej. Men där, lägger man det på rätt sätt så kan det se väldigt effektfullt ut. Och det är verkligen, du tar det bara kladdar på. Klart! Det behöver inte vara noggrant för att ge effekt. Jag fick en skottskada förra livet. Jag var på förra helgen. Det var också så här, jag vill ha någonting. Ta lite sånt, trycker. Ja, men det här kan se ut som en skottskada på långt avstånd. Så häller på lite färskare blod så att det rann från det. Och då har vi det här mörka som ger en tredimensionell effekt. Och skapar ett djup i och med att det är mörkt. Och sen så har vi ett vanligt flytande blod på det. Så det funkar asbra i kombination. Bara två olika sorters blod så har ni en skada. Jag kan säga att har man puder på vanlig sån skärp så brukar det suga upp det efter ett tag. Okej. Okay. Så att det blir inte, det blir typ av mattare i färgen men det blir ännu kladdigt igen. Check. Tack för den erfarenheten. Typ för att testa. Vad sa du att det är som att vattnet? Vad sa du? Vad sa du att det är blod som har vattnet? Just den här hette Quick Action Blood, Powder Blood. Finns nog flera märken, alltså söker du på Blood Powder på nätet så lär det komma upp en del förslag. Alla har samma funktion att det puder lägger på, det syns knappt och sen när det är på vatten så syns det. Lite magi. Så, nu har vi snabbt skyndat oss igenom här. Vad är klockan? Jag måste kolla hur länge jag hade den här salen. 14.45. Ja. Vad sa du? Stora blodmängder. Blodmun eller blod liksom ut sår eller fast blod i mun skulle ändå ta liksom något av det här, det är okej för det brukar inte vara stora mängder. Om du tar liksom en liten kopp och häller ut vätska på något så märker du att det är mycket mer än vad man tror. Men ska du ha något stort så skulle jag köpa Big Bottle of Blood på Buttricks och bara det är relativt billigt i en stor flaska och jag tycker ändå att det är ett helt okej schysst blod. Du kommer inte riktigt ihåg det där på vita kläder men helt okej. Här har vi ju kollodium på öra. Det är kanske lite jobbigt med lampan här, det är väldigt ljust, men det har dragit ihop öronstim väldigt mycket och så. Så kollodium är det här ärrvätskan som drar ihop huden och skapar saker inåt. Det här var inför en filminspelning eller filminspelning på Granland. Vi kanske kan släcka lamporna. Det kan vi göra. Robin! Oj, oj. Tack så mycket. Här har ni bloodscab. Allt det röda är bloodscab. Sen är det vattenbaserat smink. Återigen för jag tycker att det är väldigt lätt att arbeta med små skuggor för att skapa effekter. Så då har man mer gulnande gamla pisksår. Du har mer det här liksom rosa som är väldigt nytt, nyirriterad hud. Sen här hade jag varit på lite latex. Latex och toapapper kommer man ganska långt på. Men det kan vara lite svårt att sminka så snyggt så man får lite försiktig med tågpappret. Man ska aldrig ha jämna kanter på tågpappret. Riv det alltid så du inte har en enda rak kant. Men det funkar jättebra för en inspelning. Funkar jättebra för liksom, snabba saker på live också. Saker att göra med gelatin, där har vi tycker Robin. Här hade jag inte lyckats få till en bra skarv. För att det var panik i för att fylla som det kan vara.
Och min gjutmall gick sönder igen. Så då fick jag lägga på lite annat. Men det roliga med det där, just för att gelatin är ett mjukt material, så rörde sig den näsan när han gjorde rullande ärr. Och den följde verkligen med när han rörde på sig. Och där är ju också så här, ja men fet smink, slarvigt, kladdigt, ull. Och sen har vi något som heter krepp, ullkrepp. Och ullkrepp går du att köpa på metervara typ. Det här är det bästa vän om du vill göra snabbt, slarvigt, lösskägg. Det säljs så är lite så här lockigt. Så där klipper man i önskad längd. Man kan platta det lite med plattång om man inte vill ha så här. Och så här limmar man det ofta på mastix. Så man lägger mastix och sen så lägger man lite hår. Får man arbeta in en teknik för det. Finns inte så mycket till facit på det. Det är mycket känsla. En kommentar om det. Det blir rakt men fukt. Vad sa du? Det blir rakt men fukt. Men locken blir fukt. Jättebra. Om jag har haft det och skägg av det. Och om det regnar på er, all lockighet bara att lägga sig ner. Check, jättebra tillägg. Det här var jag fått live och det här är alkoholsmink, allt det vita. Men då var det ju så att jag märkte det efter 3 dagar att vänta, mitt alkoholsmink börjar kännas som fet smink. Så... Det här var inomhus, det är vattenaktiverat smink. Det är bara cake makeup. Och det där fyller jag på varje morgon, men liksom det såg inte för jävligt ut när jag kollade om på kvällen. Men det var ett inomhus live. Det funkade jättebra. Det här är lite roligt. Det här var något jag gjorde på en sminklektion för 4 år sedan. Jag ville utmana lite, men hur detaljerat kan man göra? Och sen tyckte jag att den var så fin, så jag ville behålla den och säga okej, hur länge kan jag få det här vattenaktiverade sminket att förhålla sig på mig då? Inklusive duschar och allting. Så jag sprayade med hårspray. Det är ett sätt att fixera vattensmink på. Men det är inte härligt att ha på ögonlock. Eller där man rynkar sig för att då kan det klibba. Men det funkade typ. Jag fick bara fylla i det lite grann på morgonen. Men det var ändå liksom ungefär den här kvaliteten varje dag. Och för att ha en dusch med det så firade jag in det i plastfolie lite grann som att det vore en tatuering. Men det funkade. Hur länge? Jag orkade upprätthålla det i 4-5 dagar. Sen så var det lite okej, nej, nu är jag tröst på den. Men det var liksom, det var lite restaureringsjobb, men det var inte hemskt. Och så lovade jag om allvaron. Ska vi se här. Wow. Nu blir det pixligt istället, men det får man tåla. Bästa sättet att dölja allvaron om man ska vara riktigt fuskig. Och det här är svarta katten öron. Jag tycker väldigt mycket om den modellen, hur den ser ut. Så personlig preferens. Så finns det några clips att köpa. Skär av era öron här, istället för att ha dem för långa. Och sätt på en clips. Så döljer ni en skarv. Sen den här skarven, jag var nästan lite med mig själv, för jag brukar alltid ha problem med skarven trots att jag har på mig för länge. Så skarvar är det värsta, det är det som alla slåss med. Så latex. Och sen hade jag en foundation och det funkade. Den var faktiskt osynlig. Så jag är väldigt stolt över mig själv i det livet. Jag känner mig väldigt fancy. Så latex. Sen är det väldigt viktigt att ha man lösdelar, sminka in dem i samma färg som min egen hudton. Eller sminka in dem i den färgen som sminket ni ska använda. Det är väldigt synd med folk som har en väldigt mörk hudton eller en väldigt röd hudton och så har man bleka öron. Försök gärna anpassa det. Det här var alkohol på Elleria. Nu är allting lite sämre här uppe, men det började nätas bort lite grann här. Men det funkade. Och det var nästan en hel vecka med alkoholsmink. Men min hud mådde skit. Det finns något jättehäftigt som jag inte har hunnit experimentera med, men jag vill nämna det och kasta ut det här, för det går att köpa färdiga delar. Man behöver inte gjuta själv så som jag vill hela tiden. Det här har inte jag gjort. Det här är något som heter ProSage Transfers. Man har lärt sig göra lösdelar utav det här hudlimmet som jag älskar. Och det är som gnuggistatueringar, fast tredimensionella. Du sätter på det på huden, har på vatten, drar bort ett papper och så har du det där. Så ProSage Transfers om ni vill undersöka det själva, jag har inte hunnit göra det. Men det är extremt vattenfast enligt andras utlåtanden. Och det är väldigt mjukt och rörligt och följsamt. Så det är verkligen något som jag tror kan bli väldigt, väldigt häftigt att ha på live, men jag har själv inte tagit steget dit. Det är framförallt är det vävnad som funkar väldigt bra, så här brandskador och liknande. Jag har för mig, jag är inte helt hundra på det, men att om vi tar Warboy i Mad Max,
Hans chestpiece har ju massor som ärvävnad. Jag tror faktiskt att de har använt protein transfers, för det har ökat väldigt mycket i den professionella Hollywood-industrin sedan 2008 när den här tekniken uppfanns. Så den är relativt ny. Se om det är något mer. Ja. Tatueringar. Tatueringar är trevligt att på live. Och då kommer det igen till den här maskinen jag har stående så här. Det är en kompressor. Så har jag det här som är min lilla älskling. Det är en airbrush. Det går att köpa massor av olika sminksorter till. Det finns vattensmink fast små sprayar. Det finns alkohol och så finns det hybrid. Alkohol har jag en hel del av. Jag har tagit upp några stycken. Och då är det Endura som jag har använt mig av. Det är samma märke som Encore fast alkoholpaletten. Och det sägs vara ett av de mest hållbara i världen. Jag håller inte riktigt med. För jag testade ett hybridsmink som jag upplevde var lite bättre. Men det är väldigt hållfast, det är det. Det här har gått och blivit mitt hjärtebarn. Pro Air. Det är ett hybridsmink, så det är silikon och alkohol på något vänster. Jag vet inte hur. Science! men det går att använda... Ja, men med airbrush, det är så det bäst. Inget av de här sminksorterna är riktigt bra att pensla på, för att det blir inte riktigt täckande och fint på samma sätt. Men det häftiga med det här är att det är vattenfast, men det försvinner med tvål och vatten. Så det är jättelätt att tvätta bort, du behöver inga starka ämnen överhuvudtaget. Men det är vattenfast. Jag har sett folk ligga runt i simbassänger och flyta, och det sitter. Jag har själv testat duscha med det och liksom har sovit med 84 dygn och så här, ja, men det börjar lossna lite för att jag skaps bort. Men det ser fortfarande schysst ut efter 4 dagar. Vad sa du? Pro Air. Hybridsmink, men det ska helst sprayas på. Och då, det är inte praktiskt på live alltid, tyvärr. Ja, för jag, det var det jag tänkte fråga. För vi var på blodsband förra året. Och då gjorde du UV. Ja. Du har UV-sminkning. Var det typ sån airbrushing-teknik du använde? Ja, det var det. Ja. Det var just den färgen jag använde. Ja, för det var det på en av våra kompisar nämligen. Och han, för han fick huvudet målat. Roligt. Så jag var lite nyfiken på hur du hade gjort det. Är det med det här, och då använder jag sensiler för att det är svårt att göra. Tänker bara visa lite för att det är lite roligt. Så det tänker jag visa den här, för det ser det på avstånd. Vänta lite till. Och UV kan vara häftigt på live. Bland det största UV-sminket jag har hittat så är det just Pro Air. Det lyser jättemycket. Jättehäftigt. Mycket annat UV-smink som man köper är lite... Nja! Nu ska vi se hur vi kan ta... Vill någon få någonting på sig så kan jag bara så här... hoppa fram! Lasta! Vi håller det fast. Går det bra igen? Jag skulle nästan hålla den här fallet med ännu längre med lite där. Hur ska jag fylla ut och snacka den här tiden? Ser du klockan så här? Jag slutar snart, det här är inte tänkt. Så. Ja, vad slänger vi upp? Tar vi någonting? Tycker du om något ribalt? Ja, tar vi en sån här kepask. Kan köra den på din hand. Så, man vill ha en häftig tatuering på ett live. Det kan inte tid att göra keltiska mönster. Det tog tid. Tatueringen på live är jobbigt, jag hört. Det är det, ur elsynpunkt. Och man måste ha utrustning. Men tidsmässigt, skaffar man sensiler för de tatueringar man vill ha så är det inga problem. Och det där är redan torrt. Och det luktar lite gott. Nej, just det här luktar grönt äpple. Det andra jag har luktar bär. Jag vet inte varför de luktsätter dem. Och det är precis som just det här sminket jag använder, vattenbaserade, luktar kokos. Jag vet inte vad det är med amerikanare. Kan man fästa dem eller förstärka dem sen så att de sitter extra bra? Det behövs inte. Jag tror nästan att det skulle hjälpa mer än hjälpa. Ja, det är
Jag funderar på den här kompressorn och sånt. Vad sa du? Om den här kompressorn har det sånt. Är det något särskilt som tänker på där med smink och... Ska man nu investera i ett sånt här system? Jag fick lära mig att ska du köpa kompressor, köp en ordentlig med lufttank. Va? Det ska vara en lufttank i den. För annars står den och brummar hela tiden och den tappar trycket och måste arbeta upp det. Och då får du inte alltid jämn strålning på det. Så därför köpte jag den här med lufttank och jag tycker den går relativt tyst och funkar. Vi körde den med ett elverk på Sankt Era. Och då gömde vi oss bakom några kullar så hördes det inte på området. Elverket lät ju mer än den. Och då använde jag just Endura och helkroppsmålen snubbe. Vi stoppade i honom i en latexkokong fullt med slem. Och han bröt sig ut ur det. Han sprang ut i skogen, nästan halvnaken. Och rev sig på saker. När vi åkte för att duscha av honom, så, och det är faktiskt den här snubben, så var lite problemet att när vi hade satt och skruvat bort allt slem, då satt sminket kvar. Perfekt! Det var saken som att sminken hade liksom rispat sönder huden mot grevar. Och så hade jag glömt att ta med mig avsminkningsolja och saker. Så vad hade jag? Jag hade en 10 liters dunk med 99% alkohol. Förlåt! Det sved i såren. Så därför, säkerhet. Var noggrann med när ni packar smink. Packa med borttagningsmedlet. Glöm inte det. Gör inte en jag. Och stackars honom. Men det här var just, det här är gjort i Skin Illustrator faktiskt. Jag hade inte investerat i sminken till min airbrush och kompressor för nyköpt. Så då tog jag och löste upp sminket i paletten. Det är också därför jag har så lite svart kvar i den. Och blandade till de färgerna jag har. Och sen så sprayade jag med det. Det funkar, det var tillräckligt små pigment för att åka genom airbrushen utan problem. Men det tog längre tid för att jag var tvungen att blanda och ha mig. Så jag gjorde det här och sen har han en ryggtavla, han har lite saker. Så. Det tog vi 20 minuter sedan när vi väl hade fått in det. Men det skulle ändå gå fortare att göra om jag inte hade stått och behövt blanda sminket. Och det satt jättebra. Det alkoholsprygg, liksom, deras svaga punkt är kroppsfett naturligt. Så har man en väldigt pet hus kommer man gärna tvätta bort fettet innan. Och sen skav. För mycket skav kommer det borta. Men det tål ändå väldigt mycket innan det blir ett problem. Här har vi för övrigt. Det här var när den här maskinen har använts en gång. Så då var skarvarna väldigt tjocka. Chokolatin ska man helst bara använda en gång. För att man förstör skarvarna varje gång man tar av dem. Men det här var Joel. Han kunde göra jätteroliga miner i den när han följde med. Nu ska jag alltså skynda igenom vad mer jag behöver gå igenom som kan vara viktigt. Jag vet en effekt som kommer jätterolig som jag måste visa. Jag tror att ni kommer vilja använda den på varenda live ni är på framöver. Där. Så, vi tar det här blodet som jag tycker är ganska värdelöst. Som inte, jag är ett stort fan av att det har gått att bli väldigt trögflytande. Nanana. Av en klick av det. Vatten. Och ska jag ta en ren pensel. Så tar jag lite brunt vattensmink i det här. För att jag ska tända ut det där blodet så det blir mer lättflytande. Då kommer jag förstöra pigmenteringen lite i det så tycker jag att brunt funkar bra. Så rör vi ner det här. Här kommer bli kanske den nya bästa vän. Får se, det blir min. Och där hittade jag en liten notis som knappt var omnämnd i en av mina favoritsminkböcker. Så såg det med den här liten inforutan någonstans på en sida som jag var nära att missa. Så det man behöver nu är en latexsvamp. Den här ska upp min näsa. Så klipper man till något som typ är bekvämt. Ska man vara noggrann så kan man måla svampen lite svart så att den syns mindre i näsan. Så. Sen tar man den mjuka svampen. Så jag har börjat ha lite sönderklippta svampar i min sminklåda. Liten. Det här använde jag på senaste Lazarus.
och jag använde den på Rex. Då hade jag två svampar som låg vid på en sten. Jag spelade hjälteblod och hade tagit lite droger. Och tänkte, men jag måste ju ha lite bieffekter. Så då sprang jag vid sidbytet och stoppade upp de här i min näsa lite diskret. Och droppade lite blod. Och så torkar man. Så. Så kan man springa runt och man kan prata lite grann så länge man inte andas i näsan. För när man andas i näsan. Så börjar det komma lite blod. Och så kan man torka bort det. Och lite beroende på hur man har laddat det. Så kan det börja rinna lite mer efter ett tag. Och vill man ha riktigt mycket blod. Ja, då snöter jag ut till och med. Liksom. Så att det här kan bli en väldigt bra vän på live. Jag tror ni förstår varför. Det är väldigt visuellt. Anledningen till varför man har den här svampen som inte är nedblodad är just för att blockera näsgången så att det bara rinner genom en näsborre. För annars så kommer inte riktigt här hända. Och jag har testat att experimentera med hur länge kan jag gå med det här utan att använda effekten och den ändå funkar. Det går väl upp mot 20 minuter. Problemet är att då får ni ändå kondens i svampen så då kommer näsblodet vara mer genomskinligt. För det är inte lika pigmentstarkt. Men det går så länge ni inte andas i näsan. Och trycker ni hårdare på näsan håller i så flyker inte den här svampen ut. Det var en miss. Nu hade du ett väldigt trögflytande från början. Ja. Men om du tar ett lättare tar du mindre vatten, men du blir fortfarande lite brunt för att det ändå blir... Jag vill ha det lite annan färgnyans. Nu är inte den här perfekt, men det är bättre än vad det annars hade varit om jag inte hade haft den brunt. Så ja, lägg gärna i lite vattensmink för att få till det fint. Hitta papper. Jag ska hämta papper. Så mjuk skumgummisvamp, latexsvamp, skumgummisvamp ska fyllas med blod. Tryck upp, torka bort överflöd. Det är lätt att klämma ut för mycket blod när man trycker upp den. Så vill man verkligen ha en blodfylld svamp, då införskaffar man en pipett. Tar lite blod, lutar tillbaka. Och så får man lite mer utifrån att man råkat klämma ut för mycket. Funkar jättebra. Det finns också såna mikropipetter som är så små. Så ja. Så har de i handen så att man ska säga, oj jag har fått näst blod. Det låter som en jättefin idé. Linser, vård och vett skulle man kunna ta. Linser ska tas hand om. Jag kan vara lite sådär på det ibland, men ta hand om linser, det är bra. Ta gärna ur dem, tvätta dem, rengör dem. Var inte dum i huvudet. Det är inte bra för den. Glastan var ju den där boldcapen jag snackade om. Nu tog jag ju... Hejsan! Ska bara snabbt ta upp min prologmapp. Prologsmink. Den här. Den är gjord i glastan. Så då köpte jag en färdig boldcap och smink på brukmaken. Jag tror det var modell liten på boldcapen. Man ska trä dem ganska hårt och töja ut. Så då får man kamma ner allt hår man har och sen trä man på den och så tar man bara aceton. Och smälter in kanterna. Och limmar den då såklart med mastix. För det är det som funkar bra med den här. Öronen har ju gjort glatigt så de limmar den på efterhand. Och det funkar jättebra. Och man får bara kämpa lite med skarvarna. Nackdelen med att vara glasam var att märkte att fetsmink fastnade sig sådär på det. Så jag skulle egentligen behövt köpa något mer högpigmenterat fetsmink än vanligt fetsmink. Och det finns speciellt fetsmink jag inte kan namnet på för lösdelar. Så det går att googla upp. Hand. Ja, du sa säkert det innan, men när du tar på aceton, ja. Är det efter att du tagit limmet? Så ja. Först lim och aceton. Jag lägger en limrand, sen drar jag liksom fast den och sätter ner den överallt. Ja, och, för jag tycker acetonet kanske kan göra så att limmet inte fäster. Ja, nej, och sen tar man med aceton och så smälter man bort och sliter bort av kanten. Lite precis som trollhassel. Ja. Du smälter bort och river bort överflödet med det. Hej då! Blodkapslar är ju klass på live, jag har inte någon här, men det finns puderform och flytande form i gelatinkapslar. Så de tuggar man på så kan man hosta blod och det är fint. Så det är bara en bra notis, kom ihåg, det finns och det är roligt, precis som näsblod. Jag tänkte angående linser. Ja. Hur länge man bör ha dem? Heltäckande linser ska man egentligen, om nu snackar vi heltäckande, ska man inte ha mer än typ 4 timmar om man följer linsråd och vård.
Jag har haft det längre, det är väldigt individuellt vad man känner själv att ens ögon pallar. Och jag nu är egentligen programmet inte slut, för jag älskar att pladdra. Så det får man känna efter lite själv om man vågar utsätta sina ögon för. Vanliga linser ska du ha typ en dag typ på natten när du går och lägger dig. Riktigt känsliga ögon kan man få såhär ärmskap. Ja, man ska vara fritt med för du kan paja hornhinnan. Definitivt. Egentligen om du ska ha färger, inte bara enkel utan liksom så att artlinser med starkare färg så ska de provas ut hos optiker även om du inte har styrka. För att man har olika kurvor på hornhinnan. Ja, problem att styra genom släpp. Det är ganska ovanligt men det finns folk som faktiskt blir inblandade. Circle lenses är väldigt bra att köpa. För circle lenses, dels så tycker jag personligen att de är snyggare för att de brukar ofta vara att man fejdar in mot deras naturliga ögonfärg. Och de finns i så många olika modeller och just med olika ska man säga, olika mängder vatten i sig, hur bra de släpper igenom syre, diameter, kurva. Det finns mer alternativ än om man går till Guthrie och köper standardpartlinser. Så det kan vara värt att kolla på det. Men då går jag gärna till en optiker och kollar just vad är i kurva, vad där är i diameter. Och köper linser därefter om ni var noggranna. Ja, jag har lilla minintisen här. Jag såg en anteckning igår när jag satt och kollade igenom den här programpunkten. På Titanic, det här är från Titanic sminkörer, så använder de paraffinvax blandat med 20% vaselin för att skapa snö och is. Kan vara häftigt att ha på någon live, kanske i framtiden. Jag har själv inte testat den, men notiser är trevliga. Och Krylons faxeringsspray. Det är något jag inte brukar använda mig av så mycket på övrigt smink. Det är lite grann som hårspray. Jag tycker det skapar en yta som kan kännas lite obehaglig. Men när du kommer till gelatin ska man spraya utsidan med fixeringsspray så man kan sminka på det utan att sminket sugs in i gelatinen och löser upp det. Och man ska gärna lägga det på baksidan där man ska lägga lim så limmet inte tar sig in i gelatinet. Så det är en kort notis om det också. Nu har jag tagit det som står här förutom den där. Ja. Det här var också något jag läste igår. Och det får nog vara det sista så här pratavslutandet. Sen tror jag att det är lugnt om jag hänger kvar här ett litet tag. För ingen annan skulle ha... Jo, det skulle jag. Då får jag packa upp. Fan! Då kan vi flytta oss någonstans om det är någon som vill hänga kvar med mig och snacka sen. Men det här använder de tydligen på Mad Max. Jag testade det igår. Det var jätteroligt. Man kan ha mastix på tänderna. Och sen när det har typ torkat så tar man alkoholsmink. Då kan man leka med ingredienser och saker. Och Nova som hade på sig min försökskanin igår på den här workshopen. Den här föreläsningen. Hon käkade äpple med och det satt kvar utan problem. Hon fick stå och skrapa bort lite försiktigt sen. Så det sitter jättebra. Ett jättebra alternativ till tandlax så slipper man köpa det speciellt om det har mastix och alkoholsmink. Mm. Men det är okej om man får det. Yeah. Jag tänker mastix, det är ju ändå ett lim och sådär. Det är ett lim, det är en bra. Kåda. Det har alkohol i sig som liksom, som blandningsmedel. Det är ju inte så bra att svälja utan man får väl försöka... Jag tror inte det är någon fara. Jag går lite på principen att använder de det på skådespelare i Mad Max som är jättedyra om de går sönder så borde det vara helt okej. Okay. För att skådespelare är dyra att förstöra. Så alla professionella sminkörer är livrädda för att paja deras skådespelare. Det är väldigt dyrt. Jag tänkte rörande linser. Jag har väldigt, väldigt dålig syn så jag kan inte köpa linser. Ja. Enkelt så här färgade linser. Däremot så kunde jag på Specsavers lämna in mina linser så skickade de iväg mina vanliga linser på färgning och så fick jag tillbaka. Det är fancy. Wow. Det är väldigt fancy. Det visste inte att man kunde göra. Jag har däremot pluggat på att det finns dyra specialeffektslinsföretag där du kan beställa färglinser i styrka och med olika brytningsfel och så. Men då snackar vi om att en lins kostar ungefär 1 500-2 000. En lins. Jag tror att jag betalade, alltså dels jag köpte mina månadslinser, men sen så tror jag betalade så här 150 spänn. Det är jättevärt. Det är jättevärt. Det måste undersökas. Tack så mycket, för jag själv har synfel. Så det är värt. Tack. Jag kan säga att det finns en UV-lins som är, alltså, eller alltså, som inte är för UV utan som är för UV-ljuset. De är gula. Okay. Så man får en sån riktig så här kattlik och typ nattskydd. De är också i styrka. Det är nice. Jag har ju då lärt mig av det här att jag kan tydligen pladdra på väldigt mycket.
ska jag hålla traddling, kanske får det ändå lite längre. Jag sätter mig jättegärna borta vid sofforna sen och pratar om folk vill det. För den här lokalen måste vara utrymmas. Men då får man jättegärna kolla och glömma och känna material där. Om det finns ett intresse för det, gör det så räcker jag gärna på hand och så vet om jag går dit i onödan. Högt upp. Japp. Var för någonstans? Borta vid sofforna. Ja.